Nu lägger jag ner den här välsmakande citrontimjan för att istället hälsa välkommen till Nyamko Sabuni. Hej! Hej! Det här är någonting som du håller på med, växter och grejer. Ja, jag har liknande saker på balkongen, men jag vet ingenting om det, jag bara tycker det är vackert. Ja. Och det har, de har mått jättebra nu efter senaste dagarnas regn, så jag är jätteglad. Du kanske får mer tid till att odla din trädgård efter 2014, för du har sagt att du ska sluta med politiken. Ja, mer tid behöver jag inte. Vi bara göra någonting annorlunda, någonting annat. Alltså, 2002 kom du in i riksdagen. Mm. Hur väntat var det för dig? Ja, är man på listan så vill man ju självklart komma in. Men 2002 var ju ett bra valår för Folkpartiet. Skrällval! Precis, jag tror vi kom upp till 13%. Så man kan ju säga att du halkade in i riksdagen ändå. Vilket betyder att väldigt många av oss kom in. Jag var ju ganska högt på listan, det var jag. Men om man jämför med valet innan så var det väl kanske 2-3 från Stockholm. Helt plötsligt så blev vi 5-6 stycken. Så att, ja. Sen 2006... Då är du helt plötsligt integrationsminister när det blir regeringsbildning. Och sen 2010 jämställdhetsminister. Men om du då har gjort den här fantastiska resan och fått mer och mer makt att påverka, varför bestämmer du dig då för att 2014 är slut? Jag bestämmer mig för att 2014 tar jag paus. Jag tycker politiken ska fungera lite mer. Politik och näringsliv eller annat ska liksom fungerar som liksom samverkande kärl. Kunna gå in och ut, få nya erfarenheter, komma med nya idéer. Tycker lite som Carl Bildt har gjort. Att han var inne i politiken, lämnade, höll på i näringslivet, kom tillbaks och har gjort stor nytta i utrikespolitiken. Ungefär så skulle jag vilja se att flera politiker och människor i näringslivet fungerade. Men så funkar det inte riktigt. Så att det är det jag försöker åstadkomma. Jag behöver göra någonting annat, stimulera mina tankar, komma tillbaka. Därför det är så att... tråkigt att sitta i regeringen. Nej, men jag var rätt så gammal när jag kom in i politiken. Jag var 26 år gammal. Jag hade idéer om vad jag ville göra. För mig räckte inte med att bara påverka andra. Jag kände att jag vill in där makten finns. Jag vill vara med och fatta besluten. Och jag har fått vara med och lägga om integrationspolitiken, föra min kamp mot hederstraditioner, fått göra en hel del på jämställdhetsområdet. Och jag känner att nu har jag lagt min grund. Nu kan någon annan få fortsätta den här kampen och så kan jag komma tillbaka. Men vill du fortsätta jobba med de där frågorna? Det kommer jag säkert göra på ett eller annat sätt. Men just nu känner jag bara att jag vill göra någonting annat så småningom. Efter 2014, någonting annat än politiken. 12 år heltid med politiken tycker jag att jag har lärt mig mycket. Jag har gjort mycket. Jag vill göra någonting annat och jag är inte alls främmande för att komma tillbaka. Men 12 år är inte mycket. Finns det de som lever hela sitt liv i politiken? Ja, men det är de det. För mig är 12 år tillräckligt lång period och jag är inte alls främmande för att komma tillbaka som sagt. Men jag tror inte på det här livslånga politiska... Men vill du jobba med andra frågor då? Var det inte integration och jämställdhet så viktigt att du skulle liksom fortsätta utnyttja makten? Jo, fast allt förändringsarbete sker inte bara inom politiken. Vi har ju civilsamhället som gör jättemycket för både jämställdhet och för integration. Vi har andra typer av opinionsbildare. Så att man kan skriva böcker, man kan skriva artiklar, man kan debattera. Men inget smäller väl lika högt som att vara minister inom området? Nej, men jag kommer att ha varit minister i 8 år. Och känner du då att du inte har tillräckligt... gjort tillräckligt så att du måste göra någon annanstans då, eller? Nej, men jag har gjort det jag hade på min agenda att göra. Och jag tycker att jag behöver lämna ett tag, få ny inspiration, nya kunskaper. Det finns förmågor bakom mig, alltså yngre generationer som också har idéer som behöver förverkliga sina idéer. Om politiken inte cirkulerar så kommer ju många duktiga människor till slut att lämna. Speciellt för oss små partier som inte har så många platser att fördela. Så är det nog viktigt att vi lite tänker på, är det nödvändigt att jag sitter där i 20, 30, 40 år? Nyamko Sabuni, du är ju inte liksom en gammal tant som säger nu ska jag lämna över till ungdomen. Du är ju faktiskt drar ju ner snittet själv, åldersmässigt. Precis, och det är det som är det fiffiga. Jag är 45 2014. Jag kan vara borta från politiken säkert 10 år och fortfarande är jag liksom bara 55 och kan komma tillbaka med full kraft. Jag kommer fortfarande vara relativt ung kvinna. Så jag har gått om till det. Jag har haft turen att få göra väldigt mycket på högsta nivån i politiken i väldigt unga år. Och jag måste göra någonting annat nu. Jag tror inte det finns så mycket utrymme att göra någonting annat om 20 år. Utan det är nu. Om jag vill göra någonting annat så ska jag göra det nu. Och sen kan jag komma tillbaka och bidra ytterligare till politiken. Nej. Men jag tror inte att jag är den enda som kan göra saker. Det finns många som kan göra saker. Men min tanke och idé var ändå att
integrationspolitiken inte fungerade så som jag tyckte att den skulle fungera. När tog du det där beslutet om att du skulle ta en paus? Varje gång man får frågan, vill du bli statsråd? För det får man ju efter varje val. Det är inte så att man bara fortsätter bara för att man vinner valet. Utan när mandatperioden är slut så är man borta. Och sen så vinner man val. Så ringer minister, statsminister eller partiledare i det här fallet igen och frågar, vill du sitta en mandatperiod? Och i det ögonblicket jag ger svaret så har jag också tänkt, ja, jag vill sitta, men då handlar det om 4 år. Så du det redan 2010 då till Fredrik Reinfeldt? Okej, men bara 4 år till? Nej, men jag tänkte för mig själv. Jag sa till Jan Björklund, det är han som ringde till mig. Okay. Och så, ja, jag vill sitta, men jag visste för mig själv. Jag sitter 4 år till. Så det hade ingenting att göra med sen att du inte fortsatte vara integrationsminister och att Erik Ullenhag kom in där och seglade in och tog över? Nej. Och framförallt eftersom Erik Ullenhag och jag tillhör samma parti så kan jag ju fortfarande jobba med de frågorna tillsammans med honom. Sen är jag ju fortfarande en av de viktigaste benen. Det jag inte hann reformera fram till 2010, det var ju svenska för invandrare. Och den frågan ansvarar jag för idag. Så att det är en av de sakerna jag måste ha gjort till 2014. Vi hade tidigare här i morse Mikael Romero som gäst, som var presssekreterare åt Mona Sahlin då Toblerone-affären ägde rum. Och hon tog en paus och åkte ut ur politiken tillfälligt. Och då förstod man ju att det är väldigt mycket en fråga om personkonflikter bakom kulisserna. Hur mycket sånt har du märkt av under din tid där uppe? Nej, ingenting alls. Konflikter, det finns ju alltid kamp mellan partier för makten. Det finns alltid kamp inom partier för olika platser. Men det är liksom en naturlig värld. Intrycket av att det är backstabbing. Det är naturligt tillstånd. Så fort man vänder ryggen åt så... kan hända, men det är ett naturligt tillstånd i vår värld. Så att det tycker inte jag är någonting märkligt. Men eftersom det finns ett antal platser att besätta och många är ambitiösa och många vill ha de här platserna. Såklart att, och då tror jag också det är viktigt att man också tänker igenom, ska jag verkligen sitta som en proppenorvar och liksom, i hur många år som helst? Jag har fått chans att få göra skillnad i svensk politik. 12 år har jag haft på mig. Har du någonsin funderat på att bli partiledare? Fantastiskt. Ja, min inställning är att allting är möjligt och allting är öppet. Den dagen frågan ställs, den dagen kommer jag ge ett svar. Jag utesluter ingenting. Inte något jobb jag uträttar. Och Jan Björklund sitter hyfsat säkert i några år till. Du tar en paus. Du gör en Fridolin. Sen kanske kommer du det. Tillbaka och är ett fräscht namn som är väl beprövat och kanske blir partiledare. Det skulle kunna ske, men det är liksom inte det. Jag har ingen plan. Jag vet bara att vad jag vill göra och åstadkommit de resterande 2 åren. Vad som händer efter det vet jag inte. Det enda jag vet är att jag tar paus från politiken. Men vad jag gör, det vet jag inte. Du har inte ens någon konkret plan. Är jag ska driva pensionat på Österlen min rabatt? Eller? Nej, det finns inte tid att tänka så. För att jag sitter ju fortfarande och liksom gör ett av de viktigaste arbeten i Sverige, av de roligaste uppdragen man kan ha. Så att det finns ingen anledning för mig att tänka på det. Ärligt talat var det så att frågan ställdes, vad gör du 2014? Och jag visste att jag kommer inte att kandidera, så jag uttryckte det. Jag kommer inte att kandidera. Jag tycker inte det är något märkligt. Vad sa Jan Björklund då när du berättade det? Han tyckte nog bara att varför säger du det så tidigt? Det är liksom, det är ingen tradition i Sverige att säga för tidigt. Att se ett slut med sitt uppdrag, det är liksom inte riktigt vad man ska lame göra. Duck. Man tar det inte på allvar när man vet att du ändå inte kommer makten kvar. Ja, fast det där tycker jag bara är lite struntprat. Jag menar, jag sitter ju i regeringen, jag har fortfarande en post och min partiledare bestämmer att han behöver mig på den posten och därmed har jag makten att fortfarande göra förändring. Nyamko Sabuni, jätteintressant att du är här. Vi ska prata vidare med Nyamko efter att vi har fått en uppdatering på väder och nyheter från Rapport som kommer här. God morgon Sverige fortsätter ju i en timme till fram till 10:00 här i Sveriges Television. Nu fortsätter vi prata med jämställdhetsminister Nyamko Sabuni, folkpartisten som kom in i riksdagen 2002 när Folkpartiet gjorde sitt rekordval. Och Nyamko, vad hade du för ambitioner då? Att utveckla Folkpartiets integrationspolitik.
Sen visste jag ju att det skulle inte gå att påverka Socialdemokraterna då och stödpartierna som styrde landet. Men att få vara med och utveckla Folkpartiets integrationspolitik i den riktning som jag tyckte var rätt, det var det som var ambitionen och det tyckte jag att jag lyckades med. Jag hittade ett inslag i vårt arkiv från 10 år tillbaka, en aktuell sändning där man uppmärksammar dig som ett ungt och nytt ansikte in i riksdagen. Så här såg det ut då. Nyamko Sabuni är 33 år och PR-konsult. I årets val sveptes hon rakt in i riksdagen av Folkpartiets framgångar, trots en osäker plats på valsedeln. Det som är så spännande är att det är så många i min egen generation. Liksom, kandidater som jag ser upp till själv och sådär, som jag tycker att det här, det känns, det är optimistiskt. Det kommer bli jättebra riksdagsgrupp. Jag vill jobba med näringslivsfrågor och då kommer det vara perspektivet fler företag, fler nya jobb så att flera invandrare också kan få komma ut på arbetsmarknaden. Vad vet du nu som du inte visste då om hur det är att leva i toppolitiken och jobba där? Ja, nej, att alltid vara granskad visste jag ju inte då. Så att det är väl kanske det största. Och sen någonting som förvånar mig, det är ju det här att vara genkänd men ändå relativt mycket får vara i fred. Jag uppskattar verkligen det här att svenskar, de tittar, de nickar, de visar uppskattning. De kan komma fram en snabbis och bara säga, vi tycker du är bra. Ingen kommer fram och säger, vi tycker du är en skitstövel, tack och lov. Så att, och det gillar jag, det uppskattar jag jättemycket. Är du förvånad över det? Ja, som politiker väcker man känslor. Och det är klart att lika mycket som någon kan komma fram och säga, vi tycker du är jättebra, så utgick jag från att det kan komma fram någon och säga att någonting annat. Så att, men det gör man inte. Man visar respekt och man respekterar integriteten. Det här med att känna att man ständigt är föremål för granskning, hur har det påverkat och förändrat ditt sätt att leva och hantera vardagen? Jag vet inte om det har förändrat så mycket egentligen. Jag har bara blivit medveten om att jag hade förmodligen inte levt annorlunda, men ibland så kan jag få en känsla av att tänk om kameran inte fanns, tänk om inte någon kände igen mig, gud vad jag skulle kunna göra saker nu. Jag tror inte jag skulle göra det, det ligger inte i min natur, men jag känner bara att ibland längtar jag tillbaka till tiden när man bara var en i mängden. Hur kom det sig att du blev politiker? Jag kände att det räckte inte bara med att opinionsbilda och försöka påverka andra. Jag mäktade inte att se att människor blev diskriminerade. Jag mäktade inte att se att människor inte kom i arbete. Att svenska för invandrare, som jag tycker är en viktig skolform, inte levererar det de ska göra. Det vill säga ge människor den språkutbildning som de faktiskt behöver. Och sen inträffade ett mord på Klippan av en flykting som mördades av nazister. Det tog hårt på mig och kände att jag vill inte leva i ett sånt land. Då hade jag haft en relativt skyddad och bra uppväxt i Upplandsbro kommun där jag bodde. Så att, men alla dessa händelser gjorde att jag till slut bestämde mig för att gå in i politiken. Och då till slut? Hur uppenbart var det att bli politiker? Ja, jag visste att jag inte ville bli politiker. Mina föräldrar politiska flyktingar, det hade inneburit många problem för min familj. Pappa var borta många gånger, satt fängslad och så vidare. Så att jag var inte intresserad av politiken. Men jag insåg ju så småningom att jag bor i en demokrati. Jag var med och grundade Afrosvenskarnas riksförbund. Jag satt och debatterade med migrations- och integrationsministrar. Men ingenting hände. Då ville jag vara med i ett parti i politiken. Jag ville vara med i korridoren när besluten fattades. Så jag gick med i Folkpartiet. Kan du ärligt säga att så mycket mer har hänt under tiden du har suttit vid makten? Väldigt mycket mer har hänt. Attityderna har förändrats. Vi har lagt om politiken. Det kanske inte börjar ge ett resultat än. Men bara idén att friska vuxna människor som kommer till vårt land hamnar på socialkontor istället för arbetsförmedlingen tycker jag är helt absurd. Så att lägga om politiken på det sättet, att förstärka diskrimineringslagstiftningen och säga att det inte är okej att diskriminera och det ska kosta att diskriminera, det tycker jag har varit väldigt viktigt. Kampen mot hederstraditioner som många inte har velat ta tag i och välmening. Det är viktigt att vi som har vuxit upp antingen med dessa traditioner eller med vänner som lever med dessa traditioner, att vi faktiskt vågar stå upp för att vi måste kämpa för också dessa kvinnors rättigheter. Du har innehaft ministerposter som är kanske lite jobbiga att ha, för att frågan är vad du egentligen har för verktyg. Jämställdhet, integration. Kanske är näringsministern, kanske är skolministern, det kanske är andra ministrar som har pengar och verktyg för att göra någonting åt det. Hur lätt är det att åstadkomma förändring då?
då ser man sig, jag ser mig själv som samordningsminister. Så att mitt ansvar är att samla en kunskap, prata med aktörer på marknaden och om de frågor jag jobbar med, om det är integration eller jämställdhet, vilka problem ser vi. Och sen genom den kunskapen samlar då mina kollegor och tillsammans då få ihop det som vi kallar för handlingsplaner. Jag har jobbat med hjälp av handlingsplaner för att visa på att vi gör någonting. Därför att när en proposition presenteras, när ett uppdrag presenteras, så är det inte alltid jag som signerar det. Men jag tycker det är viktigt att jag signerar en handlingsplan som innehåller 30, 40, 50 åtgärder. Där jag säger att jag tillsammans med mina kollegor har satt ihop denna plan utifrån den idé jag har om hur kampen mot, ja, för jämställdhet och för integration ska föras. Och det tycker jag har varit ett väldigt bra sätt att jobba på. När senast kände du dig frustrerad för att du känner att här kan vi inte göra det som jag skulle vilja göra? Eller här händer inte det som jag skulle vilja hända? Det händer, men det händer långsamt. Jag tycker kampen för eventuell kriminalisering av barn- och tvångsäktenskap har varit lång. Men nu har vi en utredning på plats som jag tycker är jättebra. Och jag hoppas att jag inom dessa två år som är kvar får vara med och se att regeringen levererar en proposition till riksdagen. Mm. Det är om vad du är engagerad för. Men om vi backar bandet tillbaka till att du överhuvudtaget blir politiker för att göra någonting åt det som du blev arg över. Det var inte så uppenbart. Din pappa var politiker. Han var marxist, socialist. Mm. Mm. Och det är ju inte du. Nej. Hur blev det så? Ja, man får väl ta och läsa sig fram och lära känna sig själv och veta vad det är man står för. Jag är den typ av person, jag följer inte med strömmen. Jag tänker själv, uttrycker vad jag tänker oftast sen. Sådant päron, sådant äpple höll jag på att säga. Nej, men ja. Alltså, oftast går det i arvet. Ja, precis, fast arvet är ju då att jag blev politiker fast jag inte tänkte bli politiker. Ja. Så det är ju arvet, men jag måste inte vara marxist bara för att min pappa... Hur ofta har ni bråkat om politik? Det gör vi aldrig, men vi diskuterar hett och ofta och länge. Och mina syskon och mina föräldrar, mina bästa motståndare, lika mycket som de kan ifrågasätta vad jag tycker, lika mycket utvecklar de mina tankar och tvärtom. Så. En av de största stridsfrågorna som ju också, man skulle kunna säga, gjorde att du kom in i riksdagen, i frågan om språktest. För många tillskriver Folkpartiets enorma valseger 2002 att Leijonborg tog upp det. Vi kan väl höra, vi ska faktiskt träffa din pappa. Så här lät det för 10 år sedan när han då i det här aktuellt inslaget fick frågan om vad han tycker om språktest. Och i en konkret fråga får folkpartisten Nyamko Sabuni absolut inte medhåll av sin far. Språktest? Nej, jag håller inte med då. Varför är det fel med test då? Jo, men varför att man ska testa folk? Det är fel. Det har gått 10 år sedan dess. Har du lyckats övertyga honom? Nej, men jag tror jag bara lyckats få honom att förstå min inställning. För jag har sagt till honom, det är mänsklig rättighet att ha ett medborgarskap. Men det är ingen mänsklig rättighet att byta medborgarskap. Och därför kan länder, tycker jag, kräva vad de vill för den som vill byta. För de som inte har, de kan få ett svenskt medborgarskap. För de som redan har, de kan få anstränga sig för att få svenskt medborgarskap. Det tycker inte jag är så konstigt. Det här språktestet är ju lite av en folkpartistisk boomerang. Den kommer tillbaka ungefär vart tredje, vart fjärde år. Nu senast i juni skrev du en debattartikel om detta. Men ni får inte med några allianskollegor. Nej. Så varför är det en sån viktig symbolfråga? Är det just det en symbolfråga för Folkpartiet att hålla liv i? Ja, när man tycker någonting, när man tycker någonting är rätt, så kan man ju inte bara överge det för att man inte får majoriteten med sig. Vi vill gå in i euro, vi överger inte den ståndpunkten bara för att vi inte har majoriteten med oss än. Så att man måste ju hålla liv. Vi vill gå med i NATO, det är också en sån evighetsfråga som vi inte får majoritet för. Vissa frågor är viktiga och då måste man hålla liv i. Och språktestet är en sån fråga. Och vad är Folkpartiet egentligen? Vad är kärnan i det? Men när man pratar ju om hur de flesta partier går mot mitten. Och alla kämpar om samma väljare. Och om man tittar på vad de lägger för förslag och när det närmar sig valrörelse så är det hårfin skillnad ibland. Mm. Så vad är kärnan då? Vad är Folkpartiet i grund och botten för dig? Ja, det är den liberala historien vi har. Att vår politik och allt vi gör utgår från att skapa förutsättningar för människors frihet. Att tro på människan, människans förmåga och att alla kan utvecklas. Med rätt förutsättningar ska alla utvecklas. Vi vill inte bevara. Vi för inte kamp för kollektiv, vi för kamp för individen.
Och det är det som är utgångspunkt i min politik. Individen och egensinnig har vi förstått att du har varit och gått din egen väg. Jag tycker vi ska titta på en bild som har fastnat på min näthinna och som jag tror kommer hänga med dig ett bra tag framöver. Det är den här. Du är Catwoman på Pride-paraden. Berätta, hur kom det sig att du valde just de här kläderna? Ja, mina barn ville vara med i tåget och då tycker de att det är roligt att vi klär ut oss. Och sen satt jag och pratade med min väninna Dominika Peschinski som vet att jag är väldigt präktig och pryd och så vidare. Men hon sa att du ska vara Catwoman och jag känner någon som kan se en dräkt i dig. Och jag sa att ja, det måste vara anständig klädsel. Och det där tyckte jag var liksom, det var bra. Något mer vågat i alla fall än Barbro Westerholm och Lotta Edholm, dina partikollegor som gick där bredvid. Ja. Men det är liksom närmaste bus jag kommer. Okej. Vad tror du annars folk har för bild av dig? Som jag tror och uppfattas det är att jag är sträng, jag är hård, kanske envis. För ett antal år sedan, kanske var det i början när du tog dig in i toppolitiken, så fick du frågan här i Godmorgon Sverige. Och då sa du att du hade som ambition att bli Sveriges första kvinnliga statsminister. Håller du fast vid det? Ja. Hade jag jobbat i Volvo så hade jag sagt att jag ska bli Volvos vd. Men är det fortfarande aktuellt? Jag är i politiken. Så länge jag är aktiv i politiken så ska jag bli Sveriges statsminister. Jag kommer ta paus. Jag kommer tillbaka. Det är, liksom, det är det högsta man kan bli i svensk politik. Det är statsminister. Man ska aldrig utesluta något. Du är lika träffsäker som en folkpartistisk bumerang alla språktest. Du kommer tillbaka. Jag kommer tillbaka. Okej. Okay. Janko Sabuni, tack för att du kom hit idag. Tack.